Tjenare, tjenare. Idag så står vi i Sochi uppe i bergen. Ja, och det är tävlingsdags. Och om man ska vinna så behöver man en segergest. Det är nämligen det vi ska tävla idag. Fast vi försöker hitta en domare här. Just det, domare för segergest. Jag undrar om vi ska... Nej men Anja Persson, skulle du vilja vara domare idag? Ja men absolut. Grymt, då kör vi igång. En segergest för mig innehåller väldigt mycket glädje. Men framförallt så gillar jag när det blir de här spontana, de här riktigt galna, så att publiken till och med bara jublar och blir jätteglada. För mig är föredrag när man kanske till och med kastar sig på magen fram. Anja, Anja, titta på det här, jag kan sälen. Bra va? Ja, nu tycker jag att det är dags att börja, och det jag vill se framförallt det är glädje, det är stil, men framförallt spontanitet. Så Keju, jag tycker du får börja. Den här kallar jag för en dansande flamingon. Ja, Keju, lite för seriös tycker jag var. Jag tycker att mer glädje vill jag se, så, men du får en fyra. Mitt första tävlingsbidrag heter Hajen. Ja, alltså om du nu måste härmas så tycker jag definitivt får göra det där bättre. Mm. En fyra blir det. Något som gör mig glad är Grease, och därför tänkte jag köra en John Travolta. What could be Grease Lightning? What could be Grease Lightning? Ja, jag tyckte det var bra. Det var bra glädje där, men det är för små rörelser, du tar för lite plats, det måste vara mera känslor. Så det blir bara en sexa. Jag vet att Anja vill att jag ska vara lite mer kreativ, så här kommer den tysta applåden. Kanske kreativt, men inte så sportsligt. Här på OS så handlar det om sportsmanship och man gläds med varandra. Så bättre kan du. Sista chansen nu. Keju, kom igen. Ja. Det här, det är min specialitet. Förbereder på bananen. Oh, banan. Ja, nu fanns verkligen platsen där, och jag gillar inte banan, men ändå så hänför du mig. Så det blir, håll i micken, 7 poäng. Oh! 7 poäng har du gjort, men Alex, du behöver göra en 10 nu för att vinna det här. Det är lugnt, det löser jag. Kolla bara. Den här har inget namn, men den kommer bara ge mig segern helt enkelt, så är det. Den energin går ju inte att ta miste på. Men du, det här är en segergesttävling, inte gymnastiktävling. Ja, Keju, du vinner. 3-2 till mig. Ja, men i alla fall, vi ses snart igen. Och tack så mycket Anja för att du var med oss idag. Jag mäter själva och... Men hörni, kan du inte få göra den där segergesten igen? Jo, det kan jag! Okay.